Emre och jag spelar i samma fotbollslag. Han är jättebra på att göra mål, men han måste lära sig att passa boll ibland också. Fy fan vad det var. Det var ju sån här. Passar du dina lagkompisar? Ja, det gör jag. Ibland gör det inte, men ibland slarvar jag för mycket. Ska vi bli bättre? Alltså, skicka iväg bollen, passa hem med bollen och typ. Eller släppa bollen. Ja, det blir skitsvårt för mig att göra det. Det blir skitsvårt.